Ja, det är ju många som undrar lite grann över all statistik som vi får över oss nu. Vissa länder rapporterar högre dödstal, andra rapporterar lägre. Och varför provtas det så mycket i vissa länder och i andra inte? När en infektion har kommit in i samhället och man menar att den har en mera allmän spridning, då är det inte så intressant längre att provta alla. Då vet man att den finns där och då måste man agera utifrån det på bästa sätt. Sen är det också så, var har den här infektionen etablerat sig? Som till exempel i Italien där man hade oturen att få in spridningen i sjukvården där det redan finns personer som kanske drabbas värre eller förmodligen alltid drabbas värre av den här infektionen. Och dessutom så drabbades även sjukvårdspersonal. Och då får liksom hela den här epidemin ett annat utseende i det landet. Det går ju också att jämföra med Korea där man hade då en annan typ av etablering av den här infektionen i en mer, kanske ska man säga, population, befolkning som är mer average, medel, med olika åldrar och så vidare. Och där har man ju inte alls sett de här dödstalen. Så att vi får se var vi hamnar i slutändan, men man måste komma ihåg att titta på vad är det man har undersökt för befolkning och hur etablerade sig en infektion i just det landet, den regionen.